Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. 2 Nathorp Bob öppnar bra liksom nummer 3 Sweetman. Här kommer 7 Krakato. 2 Nathorp Bob, 3 Sweetman, 7 Krakato längre ut. Sedan är det 9 Star och Leonardo och 4 Eddie Bear. 10 Festival of Speed och nummer 5 Olle Rolls. Ur den första kurvan så har favoriten nummer 3 Sweetman tagit hand om ledningen. Första häst i andra spår 7 Krakato. Ryggledaren för nummer 2 Nathorp Bo. Andra par utvändigt för nummer 9 Star och Leonardo. Invändigt finns 4 Eddie Bear. Avslutar ju 5 Olle Rolls och nummer 10 Festival of Speed. 500 meter efter en 11,8 med favoriten 3 Sweetman i ledningen. Ryggledaren för 2 Nathorp Bo. Först i andra spår det är nummer 7 Krakato. Där bakom finns 9 Star och Leonardo. I tredje par invändigt hittar vi 4 Eddie Bear i andra spår nummer 10 Festival of Speed. Och så avslutar nummer 5 Olle Rolls. 3 Sweetman med 7 Krakato snett på utsidan upp till passering 1000 meter efter en 14. Vi börjar strax sista varvet. 3 Sweetman leder. 7 Krakato finns på utsidan. I rygg på ledaren 2 Nathorp Bo. Andra par utvändigt 9 Star och Leonardo. Sedan är det 4 Eddie Bear och 10 Festival of Speed. Avslutar gör nummer 5 Olle Rolls. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan med 3 Sweetman i ledning. 7 Krakato snett på utsidan. 2 Nathorp Bo i ledaren. Andra par utvändigt för 9 Star och Leonardo. Drygt 600 meter till mål. 3 Sweetman i ledningen. Har snett utvändigt 7 Krakato. Sedan är det 2 Nathorp Bo och 9 Star och Leonardo. I rygg där nummer 10 Festival of Speed. Då kommer attack. Tredje spår från nummer 9 Star och Leonardo. 3 Sweetman, 7 Krakato, 9 Star och Leonardo. När det är 300 meter kvar. Fjärde häst är nummer 2 Nathorp Bo. Favoriten nummer 3 Sweetman först in på upploppet före 7 Krakato och 9 Star och Leonardo. 3 Sweetman med 7 Krakato på utsidan. 3 Sweetman leder. 7 Krakato har inte gett upp. 3 Sweetman invändigt. 7 Krakato på utsidan. 3 Sweetman eller 7 Krakato. 3 Sweetman eller nummer 7 Krakato. Det blir nummer 3 Sweetman.